Tjena alla och välkomna till en ny video här på kanalen. Och som ni har sett på titeln så är det så dags för AIK mot SM-guld. Och ni har även sett på titeln att vi ska möta Göteborg på bortaplan i dagens video helt enkelt. Och vad vill du? Kom in. Ska jag fixa det till klockan 6 eller? Som sagt, vi ska möta Göteborg på bortaplan i dagens video helt enkelt. Och jag kommer få lite hjälp med filmningen av denna kille som ni kommer få se om 3, 2, 1. Tjena alla, det är jag som kommer filma klippen till Gracies kanal ikväll från matchen mellan IFK Göteborg och AIK som sagt. Och om ni inte riktigt märker det på min lek så är jag IFK Göteborg-fan. Så jag ska gå på matchen ikväll som sagt. Och därmed kommer jag filma till Gracies kanal. Och ni som inte vet vem jag är, jag har en egen YouTube-kanal, bla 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 sådär liksom. Men det kommer bli jävligt spännande ikväll. Jag tror faktiskt att, jag har en känsla att AIK vinner. Men samtidigt kan jag alltid Blåvitt vinna. Jag är nervös, men det ska gå bra ändå. Kom igen nu Blåvitt. Ja, nu ska vi visa Gracie att Blåvitt är bäst liksom. Så enkelt är det. Och som ni hörde där så kommer han alltså hjälpa till med filmningen idag. Och ni hörde även att han håller på Göteborg, kommer stå i deras klack. Och därför kommer det vara lite Göteborg ramsor och lite hit och dit. Men jag vill också se vad ni tycker om sånt här. Att liksom de som går på matcherna, alltså följare, och den här killen är även YouTuber. Och följer han, prenumererar på han är en sjukt bra YouTuber som är liknande video som mig, fast med Göteborg helt enkelt. Men i alla fall, jag skulle vilja se lite speciellt på bortamatcher, liksom om någon filmar så här och lite sånt. Eftersom att då får ni en liten bild och sådär helt enkelt. Så jag vill bara undra, så kommentera gärna om ni vill se mer av sånt helt enkelt inför nästa match, till exempel mot Djurgården som jag kanske ska gå på i och för sig. Men ni fattar helt enkelt vad jag menar. Men jag spelar in det här 4:15, vilket betyder att matchen börjar om ungefär 1,5 timme. Så därför har inte starta väl när någonting kommit upp. Men jag ska iväg på en grej nu lite snabbt. Och därför så hinner inte jag göra det sen, för jag kommer komma hem typ exakt matchen börjar. Jag kommer filma reaktioner och allting som vanligt. Så blir en lite bättre video, lite underhållande. Och förhoppningsvis så blir det lite bättre den här gången än mot Örebro då vi filmade också, som ni ser här. Så yes, det är alltså så det ligger till. Jag kommer se på den här matchen hemma själv tyvärr, eftersom att pappa är borta idag helt enkelt. Så det är så det ser ut, vad jag tror, och så här kommer lite senare in i videon. Men yes, men som en liten reklampaus nu så går vi alltså in i gårdagens match i derbyt då Hammarby möter Djurgården, där ni får se vad jag och pappa tippade och lite reaktioner från målen och så här. Så här kommer de, sen efter så ses vi vid 7 då matchen börjar typ. Vi får se hur det blir, men ja, vi ses efter det i alla fall. Hej då. Vad tror du blir matchen pappa? 3-1 till Djurgården. 3-1 till Djurgården. Vilka tre mål är i Djurgården, eller vilka är mål? Jag kan inte ens tre. Berg, Astrid och Astrid. Ja, men med Bayern. Andersson. 3-1 tror pappa. Jag kör 2-1 och att det börjar tröja mål för Djurgården och att Jurgic och Kjartansson, det andra målet. Djurgården kommer ta ledningen, sen vänder Bayern till 2-1. Det är det jag tror, då kör vi. Oj. Jurgic. Kolla. Kishar, ah, fy fan. Nej. Väntar de eller? Vad är det för jävla försvarsspel? Vad händer? Han var ju sopren redan från början, men då var han kanske offside. Han är inte ens offside. Nej. Han försöker ställa honom offside och missar. De missar ju totalt. Offside ställer honom offside. Ja. Åh, där var jag. Om det här håller sig så är alla rätt. Det är fan sjukt ändå. Sitta och hålla på Bayern är helt sjukt, men så här. Jag kan inte hålla på något lag. Jag bara tycker bara, det är kul om det blir mycket skador. Ja, vi hoppas på 5-5 här. Så blir det bra. Full pott! Hey! Vad tycker du om matchen? Ja, bra första halvlek, andra var sämre. Det var mest massa jävla tjabbel. Det var väldigt mycket gräl, vilket man gillar. Och vi brukar säga att det här är den årets bästa match. För AIK det är så mycket press och stress. Men det här är lite kul att kolla på. Och nu vann rätt lag också. Så det är bra. Görs! Dagens sportkurir är 9-8 år. Favoritspelare. Englarna.
Okej, nu är alltså tillbaks här och vi är nu hemma hos farfar och ska kolla på matchen. Så nu kommer jag säga mitt resultat här. Det har gått 7 minuter in i matchen så jag säger det snabbt. Men jag tror i alla fall att det blir 2-0 och att det är Obasi och... jag kör Goitom Obasi 2-0. Vad kör jag farfar? Jag kör 2-1 till AIK och jag säger Goitom och Daniel Sundgren på straff. Så vi får se hur det här går, men som sagt så har vi en filmare i dagens video också där borta i Göteborg så det blir nice. Men nu kör vi, nu vinner vi. Kom igen. Men vad gör han? Åh, vad gör han idioten? Hjärtan, alltså vi ska vara så glada att vi har den där killen alltså. Och så länge som vi lever ska vi alltid följa er. Vi ska ja, vi blir överkörda här. Okej, då var alltså första halvlek slut och det står 1-0 till Göteborg. Jag kan anta att det är lite glada miner bort hos Albin nu i Göteborg. Men här är det lite ledsna miner. Göteborg leder välförtjänt 1-0 efter ett mål på en frispark långt utifrån. Studsar in mer via marken. Och Linnér ska ha den där. Det är en tavla av Linnér. Det är en tavla av muren tycker jag framförallt. Att de går isär sådär och gör lite jobbigare för Linnér. Men fortfarande en målvakt i Allsvenskan ska kunna ta den här bollen. Speciellt i ett lag som AIK. Så väldigt dåligt än så länge. Jag hoppas vi kommer ut. Norling ger en liten hårtork till grabbarna så vi kan få sändning på det här. För det här ser otroligt jävla dåligt ut. Med de spelarna vi har ska vi bara kunna köra över Göteborg. Vi har ett mycket bättre lag men än de på alla positioner skulle jag ändå vilja säga. Och de har allt den här matchen. Vi har ingenting. Det är bara att komma ut i andra nu och försöka visa vilka vi är. Men det är svårt alltså. Ny spelformation, nytt spelsätt. Det är tufft men vi får göra allt vi kan då och försöka vända den här matchen. Kryss redan nu är jävligt nöjd med. Men ett snabbt mål och allt kan hända så kom igen i laget nu spelar vi bättre. Vad vill du med den här sittan? Ja. Men vad gör han? Så spelar! Vad säger du nu då? Nej, Linnér alltså. Linnér alltså. Så jävla gött! Det är skrattretande helt ärligt. Ja, det är faktiskt det. Det är pinsamt. Ja. Det är rätt pinsamt. Det är så jävla dåligt alltså. 100% hade vi mål. Oh, vilken räddning! Jävlar! Ja, farfar. Vad säger du om den här matchen? Det här var sämsta skit jag någonsin har sett. Ja, jag håller fan med. Alltså. Det här är pinsamt. Ja, vi får vara glada att det är bara 3 poäng. Ja. Upp till toppen. Shit alltså. Okej, då var man alltså hemma från matchen och som ni såg där så blev det alltså en torsk och nu vill man bara göra klart det här. Jag kommer inte prata alls länge och lägga upp den här videon och aldrig mer se på den. Så får ni kommentera vad fan ni vill, jag bryr mig inte egentligen faktiskt för att den här matchen är vi det sämre laget och det är absolut de är bra och allting det där. Men vi är så dåliga liksom idag så att AFC också skulle kunna vinna med oss, över oss med 3-0. Det är liksom, det spelar ingen roll vilka vi möter. Om vi är så här dåliga då kan vi förlora mot vem fan som helst. Jag menar division 1-klubb så det är... Göteborg, absolut, ni var bra, men vi var december, alltså vi var så dåliga så att ni ska vara stolta, men ändå inte för vi var så jävla kassa och Linnér. Du är en jättebra målvakt, men ibland är du inte så bra som du brukar i alla fall. Och vad ska man säga, alltså, det är bara för dåligt. Jag har inga bra saker att säga ens. Jag är inte lika lack nu som jag var mot Örebro, eftersom att mot Örebro så tycker jag personligen vi förtjänar att vinna och ska vinna, men här alltså, ja, de är det bättre laget och vi suger liksom. Så det är inget att göra åt. Vi förlorar rättvist och det är bara att gå vidare till AFC-matchen. Och ett kryss där och Norlings framtid ligger väldigt konstigt till. Nej, men det är bara att tagga till AFC. Vi har på pappret ganska enkel match. Fast om vi spelar så här som sagt då kan vi också torska mot dem i 3-0. Så det är bara att se från den ljusa sidan att vi är 3 poäng bakom de som leder hela serien. Men nu har vår målskillnad gått rejält neråt. Nu ligger vi -2 och det är väl inte jättebra. Och sen, men allt det där. Men vi ligger i alla fall 3 poäng bakom alla de som ligger där framför oss. Och Göteborg går om med oss. Östersund går om med oss. Bayern går om med oss till och med. Vi är
sämst i stan och det suger lite. Men vi kommer komma igång, vi kommer vinna allsvenskan ändå, det spelar ingen roll. Men det är så jag och Pallan pratar med er, vi bara lägger upp den här videon så den kommer ut. Ni får se den, garva lite om ni vill, men det skiter jag i. Det får ni gärna göra, jag garvar själv hela matchen igenom. Så det är ingen fara, jag bryr mig inte, ni får skriva vad fan ni vill. Så får ni oss bra, så gillar videon om ni gillar den, prenumerera på mig om ni smittar mig. Så får ni oss bra, så hörs vi alltså mot AFC nästa video. Så den kommer på lördag som sagt, då vi kör matchen såklart. Så ni får oss bra, så hörs vi alltså då. Hejdå.